Nu kommer vi ner till en liten rondell i mina ögon sett. Och 2000 ekipage här förbi per dygn. Jag kan inte förstå det. Det är ju alldeles för små till all denna trafik. Och till här händer en olycka. Sen, ja, det, om vi ska ha en utfart från hamnen från östra delen, så får det ju göras en väg så den går rätt upp till Skägrällorna eller ännu längre upp, eller koppla den till 108. Men köra ut här till Maglapsrondellen, det tycker jag inte är riktigt rätt. Sen var de lägger en utfart från hamnen, den kan vara precis var som helst, men via denna vägen tycker jag inte det blir rätt. Det blir i min värld tycker jag det känns fel. Det är ingen stor rondell heller. Och tänk när här, ja, 2000 bilar ska passera här också. Och de som är och handlar på Jysk och Dollarstore eller ska på McDonald's, så ska de ju kunna ta sig ut på vägen här. Och då får här byggas extra påfarter eller vad. Ja, jag vet inte om man gör det. Här är trafik tillräckligt. Just från färjorna så tycker jag det känns som det blir en omväg. Och den omvägen den gör ju lite för miljön, kan jag tycka. Då är det bättre. Den ligger där den ligger. Gör det bara bättre. Ta bort. Pergus är ändå tomt. Dux finns inte längre. ICA Maxi kunde väl få en ny lokal. Det kan väl kommunen bygga in till dem. Och så lägg den på ett lämpligt ställe. Och så riv hela skitet. Och gör en stor parkering till båtarna. Så är det väl rätt så enkelt. Och då är det lätt att komma ut i Albrektsskogen och ut i Maglapsrondellen och trafiken kan försvinna ifrån Trelleborg. Så är det rätt så enkelt tycker jag. I den här ringvägen vi har nu från brandstationen och ut mot Maglapsrondellen, det är ju en rätt liten väg och det är små rondeller och det blir 40 000 kört med all den trafiken från båtarna. Det kommer aldrig att bli bra. I min, som jag, det är precis som jag tycker personligt. Vi behöver kanske hamnen och vi behöver de arbetstillfällen som det ger. Men det ska ju bli på rätt vis. Det ska ju bli bra för alla. Framförallt för miljön. För den ska ju vara till fler generationer framåt. Så. Det är inte bara för oss. Det är ju för nästa barn och barnbarn. Och ännu längre fram. Om det nu är tänkt att ringvägen ska, är vi här vid, där vi ska komma ifrån vårt område och till det tilltänkt till denna rondellen. Och då börjar det ju här. Och 2000 bilar här igenom förbi brandstationen. Händer här någonting så kommer inte de till kunna komma ut. Där kommer ju en del farligt gods som kommer på vägen. På ringvägens skull så behövs den för att underlätta Hedvägen. Allt förbi sjukhuset och allt nere i stan. För Trelleborg är vuxet. Det är en stor stad. Så i praktiken tror jag inte de riktigt har tittat på det. Alltså på ett papper eller på en film så kan man ju nog få till det. Men
I verkligheten så tror jag inte det kommer att fungera.